och välkomna till chokladprovning avsnitt 564. Idag tar vi en fransk chokladtillverkare, Michel Pucelle. Här är deras crudé cacao med kakaokross i. 72%, så en mörk choklad med kakaobitar i, så att det blir ännu mera kakaosmök. Chokladen börjar bli dyr. Det beror på att det har varit missväxt och att chokladen absolut inte har, kakan inte har betalat till kakaobönderna i den omfattning det borde gjort redan 2000. Vi kan skylla på alla de stora tillverkarna. Men det kanske är så att det blir bättre hållbarhet. Oj, den gick sönder. Det är flera delar. Framöver. Kakaoplantager kan leva på sitt odlande. Så. Väldigt mörk brun. Med en härlig glans. Men på baksidan så är det fullt i kakaokross. Det är alltså kakaobönor krossade. Man har inte pressat dem och tagit bort kakaofettet och så, utan man har bara sett till att strössla. Vi tar lukt av det. Men det vet ni ju i det här laget. Om ni har sett 563 avsnitt så vet ni att man tittar på chokladen, man luktar på den och sen så smakar på den och sen så tycker man precis vad man vill. Det är väldigt enkelt. Men gott. För det mesta. Här luktar det mörk choklad, så det bara stänker om det. Det är massor med mörk chokladdoft. Kanske går det lite åt blandning med kaffe, men alltså åt mockahållet. Kan påminna om ett lite mildare svart te också i doften. Till och med en liten sötma från någon form av socker. Vi tar och smakar på den här. Mörk chokladsmak, ja. Om ni för 20 år sedan hade tagit en mörk choklad med 70%, så smakar den precis som den sa. Finns en liten sötma. Och det finns också det här lite träiga. Det kommer ju från bönorna i och med att det är torra bönor som är krossade. Blir lite torrt. Men det är jättemycket kakao pulversmak med kaffebäska och tebäska i. Lite nyans av röda bär. Och så röda vinbär. Skogshallon. Det blir väldigt smuligt i munnen av krossade kakaobönor. Men tycker man om choklad så är det helt okej. För det blir inte sötare eller någonting sånt där. Det blir inte godis på det sättet. Lite enahanda, lite bitter, mörk kakao, kaffe och tesmak hela vägen. Konsekvent. Och är man konsekvent och det smakar så här pass mycket choklad, så får man 6 av 10 av mig. Jag gillar lite mera olika smaker under tiden det finns på tungan, på paletten, i gommen. Men 6 av 10. Och det är vad vi säger idag om den här chokladen. Ha det bra.